Mossa. Han står in den där hörnan och det blir farligt framför mål. Det blir ruskigt farligt framför mål. HJK reducerar igen och det är vänsterspringaren Juha Pirinen som är sist på bollen. Ja, tänk vilken vändning det hade varit. Tål att upprepas alltså. Vände 2-0 underläge mot Hammarby tidigare i veckan. Och nu har man gjort 3 mål på 25 minuter här mot Norrköping. Så här såg det ut. Och Pirinen, ja, jag vet inte riktigt vad bollen träffar, om det är, ja, det är axeln eller armen som den går via och in i spel.